Hejsan på er och välkomna till avsnitt 199 av Travkött, podden som pratar om trav, travpåby i synnerhet och diverse saker om Åby. Kan man säga så här? Ja, absolut. Det kör vi. Vi fortsätter så. Det var ju Elitloppet i helgen. Ja. Vad säger du om vinnaren? Mycket stark och bra. Mycket stark och bra. Ja, absolut. Det går inte och det är så mycket 10 plus man kan komma till. Ja, det var ett bra lopp. Det var ett travlopp. Det blev väldigt sevärt och man hann tänka mycket i finalen åt olika håll. Och så kom han längst ut. Ja, det var ungefär Cocktail Jet från 96. Mm. Den var ungefär den typen av vinnare. Bomsade till slut. Vad säger du övrigt om helgen? Jättestarka lopp. Mycket bra vinnare. Så att ja, nu vet jag inte riktigt hur många lopp de körde, men det var i alla fall 30 plus i antalet bra vinnare. 36 kan det nog vara. Ja. Ja, det var en elitloppshelg värd att minnas. Mm. Verkligen, vi kan säga också på fredagen där så vann ju Berg två stycken. Den ena, den här treåringen som ägs av Örebro MOT, som heter Dream Knight, va? Night Art heter Night den. Art, ja. Och den var, även den med El Labero, va? Den vann också. Sista loppet. Ja. Var kul att den vann El Labero. Lite synd för mig och mitt kompisgäng. Vi hade fem hästar på V5. Den gav ju klart minst. Ja, ja. Det får man alltid leva med. Men fem rätt är fem rätt. Absolut. Häftiga travtävlingar. Absolut. Jag hade 9-4 sista varvet på Diablo de Verité med dåligt franskt uttal. Ja, men det, men det den sitter alltså där. Varvet kvar, tänker man, det här ska ju inte gå. Ja, men de är såna fransmännen, är de bra då hinner de fram. Ja, men det, alltså ett 9 varv i ett 3-1 lopp är fortfarande, det är spännande att se. Absolut. Minst sagt. Och sen så får vi ju säga någonting om inte grupp 1 kungen under våren, men lite under radarn. Så man pratar om utländska tränare, men det är Basir och det är Gucciador. Ja, ja. Men Paul Haggart följde alltså upp serien i Drottning Silvias med Cheba Mill. Vann ju Mr. F. Dag ett försök till elitloppet. Tog en trippel i treåringseliten. Ja. Körde in, ja, det var starkt gjort. 1,750 där. Ja, i ett lopp, ja. Ja. Och sen så var det mycket snack om Misha Brower som tog upp lite grann och släppte ner Robin Backer andra utvändigt. Det var inte så mycket snack när Per Linderoth gjorde samma sak med Sorbet. Nej, i Elitloppet 2020. Jag nämnde det för en kompis och då sa han så här att man får göra att man måste göra som att man höjer armarna. Så att det ser ut som man bär hästen lite så att den travar dåligt när man ska göra en sån här grej. Så att, hur ofta ser man inte... Det var rätt smart faktiskt. Hur ofta ser man inte kuskar helt... kanske inte med stall, men när man vet inte. De åker i samma biltransporter hem och hit och dit. Att de kanske höjer armarna lite i fjärde utfärdigt. Ja, den travar lite dåligt. Då blir det en lucka. Vilken tur. Ja, precis. Det kanske inte precis var så mycket tur. Nej, grymma lopp. Vi får fokusera på det positiva istället. Verkligen. Vi behöver inte fundera så mycket vad som hände eller inte hände. Nej, och nu går det ju fort framåt. Två veckor, lite mindre än så. Till Oslo Grand Prix. Ja, det blir ju spännande. Oslo som en fin stad att besöka. Det är ju Sand Motör är ju klar för loppet. Ja. Mm. Perfetto ska ju starta. Ja. Tyckte den var ju betydligt bättre än vad man kunde förstå genom att kolla på loppen från Kanada. Den öppnade ändå bra, fick gå i andra spår och tyckte jag stred bra som femma i sitt försök. Ja, den kommer nog duga. Hur länge den stannar, det vet vi ju inte. Men... Nej, den ska ju ut i Oslo i alla fall. Ja, det vet vi. Det vet vi att den ska. Blir lite hemma. Ja. Eller norsk häst, norsk tränare, Dagfinn Henriksen där. Ja, absolut. I alla fall. Nej, massa fina intryck och massa fin transport. Bra jobbat Solvalla och alla andra som skapade festen. Ja. Så att säga. Men, vad vore en bal på slottet om inte Åby så trav? Det är ju 2 juni, det är Infracom-dagen. Så vi välkomnar Infracom och gänget till våra salonger. Och vi öppnar programmet på sidan 6. Yes. Och ser Klondike River som min favorit till segern. Alltså Ready Cash på First Out och då är det Lemondra som morfar.
Och alla som kan Stam säger att Lemon Dra är otroligt bra som just morfar. Ja, det är han, absolut. Men det finns ju... Den har ju italienskt probber då. Mm. Men det finns ju motstånd. Tänk på att det loppet startar med autostart. Har du sett någonting du vill förtälla oss om, Sören? Ja, vi väntar väl lite grann på den där nummer 9, Mynt Brodda, som ju kan en del, men den stökar ju till det också. Så att, vi är väl inte säkra på riktigt var den, hur den kommer att agera, men att den har chans fel, för det tror jag ju. Men fungerar Klondike River så, så är det väl antagligen vinnaren. Men det var ju inte så märkvärdig debuten, för det var galopp 600 kvar när han hade svårt att följa. Men det, alltså, då går vi tillbaks ett drygt halvår i tiden, så att det är ju inget som man ska tänka på egentligen till det här loppet, medan det har hänt. Men det behöver inte hända igen. Autostart bör vara plus, och bra fart på loppet bör också vara plus. Så att den hade väl landat på 15-6, 15-7 någonting senast i debuten om den inte hade galopperat. Jumpin vann loppet på 15,1 kan jag berätta. Och det var ju ändå ett bra tag sedan. Ja, det var det, Det är viktigt vad som har hänt under tiden och hur den ser ut. Det är ju alltid med alla hästar. Men ja, den ska nog vara favorit och kommer nog att se ganska bra ut, det tror jag. Mm. Jag ser semispänd på 2 Riva Barroso. Mm. Det är ju Propulsion på Viking Kronos. Den är ju uppfödd av Barroso-uppfödaren Roland F. Notbom. Och Propulsion hade någon igår på Lindesberg som hette Jennifer Sisu kanske. Jag tror det var tredje raka. Det var Nurmos konto. Så den börjar komma. Absolut. Det är kul med någon lopp när man ser de här stamparerna och bara... Ja. Ja, drömmer sig vidare. Du, by the way, vet du vad jag såg? Nej, det vet du inte. Nej, by the way, det är ju den 6-åringen efter Gogo Gaga. Nej, by the way. Alltså, apropå ingenting. Alltså, jag trodde du menade hästen. Jag tänkte att han hade gått till Italien. Nu, jag kopplar inte riktigt här. Nej, vad tänkte du på? Jag såg ett kul banjobb från fönstret. Bra. Vem sa du? Ett banjobb. Var är du nu någonstans? Här? Ja, här på Åby. Vem körde, sa du? Under tiden vi hade ledningsgrupp, ja, så satt jag och kollade ut genom fönstret, ja, och så såg jag att men här körs det på. Så jag tog upp telefonen och började klocka. Ja. Ja. 1600 meter med rejäl öppning av Önas Sara. En häst som Carina Ball lisar. Nu ska vi se. Nej, jag tror inte du vet. Hon har bara haft den i 2 starter. Önas Sara i alla fall, den har 100 000 på sig. Ja. 1860 var ju långvagn. Ja, i långvagn, det är inte dåligt. Det är absolut. Och jag hade 15 första 400. Ja, alltså, ja. Vi brukar återkomma till den vinner lopp på Åring i sommar. Ger en springspår och den kan lägga iväg lite. Alltså, den såg bra ut för klassen. I alla fall om man... Önas Sara. Om man Sara, har ja. Ja. Bevakningstjänst eller dylikt på någon travsida. Då dyker den ju upp i alla fall inom någon vecka. Det var min feeling. Ja, bra. Lopp nummer 2, 7. Dira Necessitas. Mm. Vann senast. Magnus Dahlén, Ken Ecke. Känns som Ken Ecke har typ 35 i segerprocent på Åby. Ja, han är jättebra kusk, absolut. Men det här loppet är sådär lagom bra, vilket betyder att det är rätt så öppet. Och en som kanske har ännu högre segerprocent än Knäcke, det är ju Mårten Melin. Han tränar ett Positano. Ja, man får ju alltid tänka om han dyker upp här då. Men hästen kan ju vara ganska bra preparerad, för han är ju så bra tränare. Så att det, visst kan det gå. Men det var ju inte märkvärdigt det han gjorde där i Hamburg. Det var det inte. Det var lite trögt och fick ett bra lopp och mer eller mindre tappat till slut. Så att jag var inte imponerad av den starten, men den kan vara på väg uppåt, och jag säger inte att den inte kan vinna. Peter Ingves kan ju egentligen vinna med vem som helst. Har du sett någonting som är bra här? Nej, jag kan inte påstå att jag har det. Jag har ingen riktig plustecken på någon. Jag vet ju att den nummer 6, Molly Vici, har man väl väntat lite grann på, en syster till den där Kron Vici Star, som vann 5 lopp utav 11 som 3-åring i fjol. Och man förväntar sig väl att den här ska vinna i alla fall inom någorlunda rimlig framtid. Men den har varit lite småbegränsad invändiga lopp. Jag säger inte att det händer den här gången. Vi går till... Du, förresten, Kung Bertil har jag på outsiderlistan. Har du? Ja, det har jag. Det måste jag faktiskt säga.
verkar rätt så stark. Så att, i och med att inte loppet är värre så varnar jag för den som en outsider. Mm. Vi går till lopp nummer 3. Kort distans. Fyraåriga hästar. Svårt att släppa 3 Without a Doubt faktiskt. Mm, jag tror han har satt upp jänkarvagn där också. Mm, vad tror du det gör då? Ja, men alltså, det visar ju att han är väldigt intresserad utav loppet. Han vill ju göra den ännu snabbare. Så säg att han landar på någonting på 11 och en halv. Men det kanske behövs, för jag tycker samtliga 6 hästar är ganska bra när de har en bra dag. Mm. Dartboard var ju med i loppet där Hidalgo Helida galopperade 50 kvar. Som vinnare, ja. Ja. Det var 12 000 på V4 som rökte. Yeah. Yeah. Du, sen finns det någonting. Vi pratar ju ofta om hästar och trav. Och så. Ja, men varför är det kul med trav? Jo, en av anledningarna är ju att man kan tävla med så olika förutsättningar. Mm. Gisela Pettersson som tränar 4 Exclusive JM jobbar ju som inom långvården på Orust. Jaha, hon tränar fram med hästen, köper in hästen. Ja, vanlig stam om man säger så. Ja, Kristiansson utaktivt in i den första svängen i förra starten. Tar då emot Swish the Cash från Stall Colgini. Det är Ready Cash på alltså Isle Stand som var själv en kultopp. Mm. Så 2 hästar med helt olika förutsättningar, helt olika bakgrund. Mm. Duellerade ju verkligen upploppet ner. Ja, det var roligt att se. Väldigt roligt att se. Ja, och Kristiansson är ju vår kusk. Det är ju absolut, det är ju våran outsider-fiduskusk. Men så många hade ju valt tredje in i det läget. Men Anders, han vet att han kan tro plus, på sina grejer. Plus från oss med den taktiken. Mm. Även om den inte vann så säger vi ändå plus. Sen, nu går den ju upp i klass. Ja, men det gör den ju. Alltså, hästarna här är ju helt givna. Nummer 3, Without a Doubt, som du har tippat. Jättebra tips tycker jag, för jag gillar hästen också. Och nu med det här att han ska gå med jänkarvagn så talar han ju om med sin anmälan att han är intresserad riktigt. Och nummer 5, Cash Fest, är ju en riktigt fin häst. Vad har du sett på den i Italien? Ja, fy fan. Sen 11 sista tusen i döden som bara dunkar fram. Dunkar fram? Ja, det gör den. Så att jag säger att Without a Doubt måste göra ett riktigt bra lopp för att slå den. Men jag tror att han gör det också. Men Cash Fast kommer bli en intressant häst att följa. Åh, herregud, ja. Ja, det var starka ord från sen. Absolut, absolut. Jag applåderar inte innan start. Men jag menar, jag är väldigt nöjd med vad jag har sett. Så jag säger 3-4-5. Och sen håller vi ju tummarna för nummer 4, Exclusive Gia. Men jag tror han är 2-3 längder under de andra helt enkelt. Mm. Men det är bra ändå. Kommer att vara bra ändå. V64 avdelning 1, det är Infinity-loppet, ett utgångslopp till Summer Meeting Oslo där finalen körs om drygt 10 dagar alltså. Med 100 000 till vinnaren Yellow V, galopp som favorit i V75 senast. Formtapp eller olycksfall i arbetet? Olycksfall i arbetet, helt självklart. Det är ju en vinnartyp och den står bra in i loppet. Kan ju även ge en annan bakgrund till den. Nummer 5, Global Bodyguard, är ju bröderna Perssons häst egentligen, och han sätter sig ändå på att tacka ja till körningen på Yellow V, Stefan Persson, så att han är ju väldigt intresserad. Han visar ju med sin anmälan och sitt kuskval att han är mycket intresserad av att vinna det här loppet och gå vidare till Norge och ta pengarna där. Så jag säger att Yellow V är väl en av dagens säkraste vinnare. Notera att du trodde mycket på ett Wish Me Magic senast. Ja. Vad säger du om insatsen? Lite slättstruken, kommer att ändra till barfota runt om den här gången. Nu har den ett innerspår så att den kan smyga med och komma med lite spurt. Men jag håller ju Yellow V som en betydligt bättre, så den säger jag att den har klart större chans. Jag säger att nummer 7, Henry Sisu, också nästa att följa, och Global Bodyguard, även om Stefan har valt bort den till Yellow V, så är den ju ändå med i matchen, för den var 3-2 i ett V75-lopp på Lunden senast. Mm. Så att den har fin form. Så att André får en bra körning här. Vad hette den där Thomas Urbergsen som var så fin som han V7-finalen på annan dag? Du menar Sisu-hästen där. Oj, vad heter han i förnamn nu? Var det en Sisu-häst? Ja, men det var det absolut. Absolut. Den vann finalen. Försök och final. Ah. Final här. Försök här. Oj, och finalen på annan dag. Så att det var jättebra treåring i fjol och dyker upp nu i fyraårslopperna fram på här och kommer att vara bra preparerat. Men herregud, vad var första namnet? Någonting med Sisu. Jag får kolla det. Vi vänder blad till V64 avdelning 2. Galopp i starten för 3 Keops senast.
Ja. Jag följde den noga över mål. Mm. Tyckte den såg fantastisk ut. Jag hade alltså, det var ju 14 lite drygt 1900 meter på den. Och då ska vi tänka på att den var favorit mot till exempel nummer ett här. Pure Fortune, när den står till och med tillägg på den på ettan. Nummer tre, Chops, var favoritspelare trots att han mötte Pure Fortune som stod från spets 20 meter före. Så att det är styrkeförhållandet är nog helt utrett mellan dem. Så att den ska vara favorit. Men det finns en farlig häst här. Nummer sex, Moses Boko. Som gick fram och testade mot Barack Face senast. Och ja, det blev under 12 sista varvet. Men kom inte förbi. Och i och med att han försökte slå Barack Face och... så tappade han ju andra priser på det. Så det blir en trea. Resultatet blir lite sämre än det skulle bli. Det skulle varit en stark tvåa där. Blev en trea istället som lite småtrött till slut. Men det var ett mycket starkt slutvarv. Och ett bra, mycket bra intryck. Ett på Pure Fortune då? Alltså släpper man den med tanke på att Keops såg 20? Inte riktigt högaktuell i loppet. Så jag säger 3 före 6. Sen sätter jag honom nummer 7, Kaiser Vib, före nummer 1 också. Men den kommer att göra bra lopp den också, Pure Fortune. Men jag tror inte den är högaktuell för spelet. Ikaros, Sisu. Där har du en bra, jättebra. Thomas Ubers finnes. Det är bra att ha de här grejerna så att man kommer på namnena. Du, vi har gått rätt så kort på det i de första två loppen, känns det som. V64 avdelning 3 däremot. Där är det väl lite en eller alla för en. För två Elton HB har ju börjat väldigt bra. Berg och Anton Knutsson hade ju en fin seger. LL Royal, precis. Han gillar Anton Knutsson. Det har han ju anledning att göra. Och i och med att han levererade direkt när han fick en sån bra chans som LL Royal, så har han ju försöker han ju smida vidare på det här spåret. Men i fyra starter så har ju hästen galopperat i två av dem. Ja, nu har den spår två i voltstart. Inte helt säkert att han vinner, men felfri vinner den antagligen. Ja, sen ska man ju inte vara elak här då, men det luktar ju kanske omstart. Oj, ja. Är det någon du tänker på? Nej, men det är ett amatörlopp som körs med tillägg. En amatörlärlingslopp. Ja, alltså de behöver ju träna. Ja, absolut. Det är därför de är lärlingar. Och då kommer vi med våran outsiderkusk, Anders Kristiansson med nummer 9, Gao K, som har varit riktigt skaplig på slutet. Allt bättre, säger jag. Bra inne på proppen också. Ja, verkligen. Den är ju bra när den är bra. Har vi någonting mer som du kan kasta fram? Alltså en som lever på en bra form, det är ju nummer 12, Agnes. Jag säger inte det är någon bra häst, men den ser i alla fall betydligt bättre ut nu. Sen Evelina Månsson fick tag i den, så att jag gillar intrycket på hästen, men jag säger inte att det är jättehet för det, men för jag har nummer 2 och 9 som betydligt före, men jag varnar outsiderspelarna och tvilling och triospelarna. Tänk på den hästen som en liten bra outsider att ha med sig. Ja, men måla på i övrigt. Ja, absolut. För det här det blir rörigt. Ja, det blir det. Känns det som. Det blir rörigt av snacket också. Lopp nummer 7, det startar med voltstart. Liberty Boko har ju Miss Beniss som mamma. Timon Urmos tränar ju hästen. Hon tjänar väl 2 miljoner i alla fall. Ja, det är en bra standard. Masse Dille pappa, den här startar ju igång i vintras och nu gjort sin tredje start. Första efter lite uppehåll då, och då vann den direkt på Örebro. Mm. Det känns som att den här, jag tror det kanske Skoglund kör 3 hästar. Han åker väl ner för den här liksom. Ja, men det gör han säkert. Den var jättebra i comebacken upp i Örebro där. 13-3 sista varvet lätt från döden. Så hade tagit över in på upploppet och bara seglade undan. Så att jag tror att den här kan tituleras som en riktigt bra häst faktiskt. Det tror du? Alltså bra åtminstone, men om den är riktigt bra det är jag inte säker på. Men den kan vara det. Spikar du? Ja, grundspik bör den vara. Men det är ju Yellow V också, så jag vet inte vem som är. Jag säger väl att Yellow V är kanske en ännu bättre chans då. Men vid ett systemkomposition så bör det ändå vara en bra US, minst. Att den är förstast, inget snack om det. Där bakom så är det väl 2 King Only the One. Ja. Och kanske 1 Sobel Caviar. Ja, absolut. 4 Wake Me Up, Wake Me Cherie och
om jag säger 8 Lozano di Quattro, vad säger du då? Ja, den sista är väldigt jämn och säker, så att den kan vara långt framme här. Men jag tycker du tog fram de bästa hästarna i loppet. Jag ger dig inget knäpp på fingrarna på det. Jag tycker du nämnde de som är farliga i loppet. Men Liberty Boko är nog ensam och häst i loppet. De andra är B-hästar. Mm. Klara besked från England. Vi går till Crossaro della Noche storserie. Det är den tredje omgången. Och 2640 meter är ju förutsättningarna. Och det var ju kort distans, milebana med allt vad det innebär för 9 primadonna eller 5 primadonna tile senast. Ja. Och den vinner ju lite varannan gång och nu är den liksom på ej vinst spåret. Ja, det kan man nästan säga. Alltså, den har ju vunnit varannan gång och då ska den egentligen förlora den här gången. Men är det så, är travet så lätt att den ska nog vara favorit i alla fall, trots denna statistiken. Den har 5 på 9 och kommer man över hälften, och det har han ju gjort för 4,5 delar ju den där nian. Mm. Och så den är ju på den övre halvan där, eller övre statistikhalvan, så att jag tycker att den ska vara favorit, men jag tycker det är ett stökigt lopp. Det kan hända mycket här, och så i och med att det är 2,6 och ston blir lite trötta, antagligen lite trötta. Jag tycker Henriette har Larsen har lyckats riktigt bra med den där nummer 6, Gina Follo, från samma tränare som har favoriten då. Så att det, varför ska inte den kunna dyka upp? Du, hatten av till Jocke Lövgren. Två otroligt fina prestationer. Oskar Edlov var ju dunderbra. Ja, och även Lady Beluga. Absolut. Som i alla fall jag hade sorterat in lite i spetsfacket. Men att vinna 2 stycken V75-finaler en lördag. Men väldigt bra, ja. Har den 12 på 16 nu, eller vad är det? 12 på 17? 13 på 18 13, kanske. Ja, den har i alla fall en grymt bra statistik. Ja, och som sagt, alla laddar för de här loppen. Vinner man då 2 så är man superskicklig. Men absolut, det är ju stor, det är lång distans. Det här håller du som omgångens mest öppna lopp? Eller vad? Alltså det kan komma en häst. Om du säger att jag ska nämna en häst jag inte tror på, så kan det vara den som vinner helt enkelt. Mm. Så svårt tycker jag det är. Jag tycker någonstans gäller alla knappen här i det här loppet. Den fina alla knappen? Ja, absolut. Den är rolig. Den är rolig om man får in 35-åtsare. Så kan man säga efteråt att den var kul. Den var perfekt. Vi går till V64 avdelning 6. Och det kanske inte är riktigt lika öppet som V64-5. Men det är väldigt öppet. På gammal kärlek kan man väl säga så tar jag Boston Trio som första häst. Sen finns ju formstallet Lövgren med Global Workaholic och vår käpphäst Milos Ganador, menar du? Allt som Olle Elstrand har är ju charmigt. Ja, det är absolut. Det var rätt ord du sa där. Och den är ju inte så tokig när den får sina lagar med Ingves. Men vad säger du om det här loppet? Jag säger 3-2-1. Vad säger du? Ja, jag säger väl även att nummer 6 Starbucks A2Z kan också gå in i den gruppen. Så att jag utökar med den då. Men jag håller helt med dig på de tre du har pratat om. Men jag säger att Boston 3 och tycker ändå att den går ner lite grann i klass nu. Fick ett mycket bra spår och jag tror den kommer att... Är jag tvingad att spela vinnare så spelar jag Boston 3. Ja, tvingad och tvingad. Vi ska få 6 rätt. Ja, absolut. Men då får vi nog fega ur med en 4-5 streck någonting. Nummer 12 har vi ju inte heller pratat allt för negativt om genom tiderna. Packa ihop lite senast bara. Ja, men det kan vara... Jag tror det var jänkavagn på den. Eller förlåt, bara fota runt om den här gången. Det var det förra gången. Då var det jänkavagnen jag funderade på och som var rörer. Jag tror det ska vara så. Sen vet jag inte om det någonsin blir den hästen man trodde att det skulle bli. Nio Ester Vibb börjar ju väldigt talangfullt. Var väl med i någon final som 3- eller 4-åring, och där missar väl både Oskar J och Erik Karlsson. Startbilen är så stort. Börjar ju superbra. Har ni gjort 2 starter åt Ulf Stenströmer? Som kanske det liksom får vi tänka på. Det var bra, lär känna bra hästen. Luring men det var en klassig typ. Den här Orlandovici-dottern. Princess Ride vann väl. Orlandovici också starkt. Hur var det nu? Vann Chatham Dream, storchampionatet? Ja, det gjorde han. Och Princess Ride vann derbystot det året.
Var det 2004? Nej, var tidigare va? Var det så sent? Nej, jag vet inte. Det var det. Var ju mycket i stigor där. Det var ju Lotus Chico och Chatham Dream och Princess Ride. Och det var den här grönvita hästägardressen på Princess Ride i alla fall. Yeah. Mycket snygg dress. Det låter som att man, liksom, man börjar med få hästar och sen bygger man på sitt system. För bägge dubben är ju spelvärd om man säger så. Oja. Det blir svårare och svårare. Speciellt när vi kommer till avdelning 5 där det är storloppet. Det kan bli primadonna tile, men det kan lika gärna bli en 30-åtsare eller 35-åtsare. Ja, då vill man ju ha 30-åtsare. Ja, absolut. Ja, du kan nästan höja, nästan dubbla det om du har flytt och tar alla. Så vill du ha det dubbla oddset 60 gånger egentligen. Du vill ha en helt oväntad vinnare. Vi går till lopp 10 och här får man ju köra sin gamla räddningsplanka-strategi. Helt enkelt. Man får ju försöka hitta en rolig häst att spela på. Favorit av spelarna blir väl kanske 3 Mahawk Mary, som dessutom är anmäld barfota runt om. Men, och där har vi väl inte så mycket positivt att säga egentligen. Nej, man har ju inte det och behöva liksom växla upp och dra skorna i P21. Det är ju inte heller liksom asball. Men tror du inte att nummer 6 Love Exclusive Horse blir favorita? Det kanske den blir. Det är du som är den tipskunniga. Det finns ju dessutom en Sören i loppet som heter Sören Palema. Ja, men den har vi väl släppt som vinnarspel i alla fall. Men det säger jag ju inte för att jag inte vill att den ska vinna. För det vore kul om den lyckas. Men du, jag säger att nummer 6 Love Explosive HC gick i döden, så tryckte sig till ledningen och gick undan med 3 längder över upploppet och snubblade sig i mål 10 meter före mål. Som mycket klar vinnare på 13,2 full väg. Så att jag tycker den ska vara favorit i loppet. Men jag chilla lite nu. Ja. Skulle ha vunnit på 13,2 ett breddlopp på Kalmar. Ja. Alltså det är... Vinnaren blev uttänkt till 13,6, den var 3 längder före, så där har du tidsnoteringen. De där hårda buden som finns i Mellerud är ju ingenting jämfört med en travel som ska vinna en breddlopp i alla fall. För en 13-tid är ju tuffa papper. Ja, men det är därför jag säger att han ska vara favorit i loppet. Eller blir nog, det är nog många som följer upp det här. För att det ser ju ut som en bra häst dessutom. Så att jag säger att han ska vara favorit, men... Jag säger inte att du har gjort något dåligt val när du har tagit nummer 12 Kajukos, för att den ska finnas en växel till i den hästen, och rätt som det lyckas den, och varför ska han då inte lyckas i ett P21-lapp? Alltså den är ju så här seg och stark och seg, snabb och lite så här. Man lägger fram seg inför allt man säger om den. Ja, absolut. Här har den liksom Janne Henriksson pricka från springspår och så kör det framåt. Så, det är så man kan tänka. Hela tiden. För i sin ordinarie klass, när det är autostartslopp och lite sånt där, då hamnar han alltid sjätte utvändigt. Och blir utsvarad hela vägen. Ja, och de springer ju 13,5 hela vägen. Men det är ju i princip, kanske inte 13,5, men han springer ju liksom sina 14,5 hela tiden. Gör han det här och kan liksom bara ha sin fart hela tiden. Inte liksom den ska helst komma ner till sargen där efter en 700-800 meter ordentligt. Då växer den ytterligare lite grann. Jag tror dessutom de har flyttat ut den till Bjärtorp där och tränar på sand. Så att den ska vara på gång. Jag vet att det är flera som har varnat för den ganska mycket de sista starterna. Men som du säger, den har mött väldigt bra hästar och blivit utsvarad i spåren hela vägen och kommer ingenstans. Men det gör den antagligen den här gången. Så därför säger jag att du har gjort ett bra val när det gäller. Det vet jag inte. Men alltså, man kan också säga så här att Johan Untersteiners volt, Filip Speling och Thomas Röll, 2 jätteduktiga amatörkuskar, kör inte alls till lika mycket som Johan. Johan voltar till lite grann, prickar starten, kommer ut före dem, så släpper ju både Ingves och Krebas om de står start, absolut. Och så sitter man hårt med här i spets. Alltså, fine. Och då ska ju Love Explosive HC eller Kajukas göra loppet. Då har den ju, då får de i alla fall sin chans. Sen är ju frågan om den har fungerat nummer 6. Love Explosive Åser här. Går den 14,5, det räcker väl antagligen. Ja, det gör det nog. Och det klarar den ju på att han landar på 13,2 senast auto. Bör ju indikera att 14,5 ska inte vara några problem. Även om P21 är kanske det tuffaste loppet sett till prispengarna. Ja, så vet kan det vara. Så kan det vara. Jaha. Det är speed då? Ja, det var bra. Det var bra. Som Daniel Nanskull skulle sagt. Rapt, han gillar så här speed. Rapt snackat. DBS gånger 3. Dagens bästa spel.
Nummer tre i tredje loppet, Without a Doubt. Ja. Håller jag på. Och jag håller även på Yellow Vear i loppet efter, lopp fyra. Och sen säger jag Liberty Bock. Går här i lopp sju. Mm. Det är de jag har tänkt mig. Att det är ju de bästa chanserna under dagen. Vi kan avsluta med en anekdot, ja. Är väl fel ord. Men det är en story i alla fall. Från kvalloppet. Där vi ser tre Liberty River. Ja. Den hästen var ju anmäld förra veckan. Men då stod det Gibraltar i programmet. Liberty River. Oj, var Liberty, det den? Ja. Ja, Liberty River och Gibraltar köptes på samma auktion här på Åby-auktionen, ja. För två år sedan. Hästarna lastas ju på någon hästtransport, ja, och ja. Så blev det helt enkelt missförstånd mellan, ja. Den som lastar på eller chauffören. Eller ja, i, ja. Så att, ja, men den längst in, det var den är. Ja, och den, ja. Andra hästen var den andra hästen, helt enkelt. Ja, ja. Det var ju Bold Eagle och Southwind Frank, alltså bägge var ju hingstar. Men när de skulle då identifiera Gibraltar, ja. Så märker man ju att det här chipet, det stämmer inte. Det funkar ju inte. Nej, och vänta, den här hästen ska ha två vita bakkoter. Aha. Det kan ju också liksom ändra sig, men när man registrerad och chipmärkt då. Så visade sig att det var fel häst. Så att administratörerna fick köra ett banjobb med Liberty River. Som vi trodde var Gibraltar. Den får inte starta. Och så fick han anmäla veckan efter. Han sa att det var bara, han skrattade lite och sa, det är sånt som händer. Och det är egentligen bara kul, för det är så otroligt fin häst. Ja, men det är, men det är roligt, nu vet sagt, de, nu vet de vad de har att jobba med i alla fall. Absolut. Ja, jättebra. Spännande så. Det är ju fri entré varje tävlingsdag som en vardagstävling på Åbytravet. Första starten är 18.20. Ja. Och efter en bra period för alla oss som gillar jord och skog och natur. Alltså att det har regnat. Mm. Det behöver ju regna för att det ska växa grönt gräs och allt det här. Så utlovar ju Yr lite regnväder just nu. Så vi hoppas på bättre prognos i alla fall. Oj. Jag tänkte säga nu är det väl sol i alla fall. Men ja, det är bra att jorden återfuktas i alla fall. Ja. Och nästa avsnitt, avsnitt 200. Ja. Kommer, den 16, kommer att spelas in den 14 juni. Så vi har lite tid på oss att tänka igenom vad vi ska snacka upp, helt enkelt. Ja. Ni hittar våra andelar på atg.se/åbytravet travkötts V64. Ska vi alltså komponera ut nu, jag och Sören. Tack för att ni har lyssnat på oss. Ha det bra. Yep.